Här har vi en Cheva 57 som jag ska bygga om lite. Och tanken med den här det är att det kommer att bli en lättare modifikation ute kring sätet på karossen. Chassit och så kommer det bli lite modernare tappning på. Men här är väl annars ett exempel på hur pass det kan se ut när vi börjar på med en bil i det här skicket. Och de flesta säljer sina bilar och får en viss ekonomi. Och alla som renoverar en bil vet att de höjer sig värde så mycket. Då jag tror det är där, men sen är det en jäkla kick att komma ner på mässorna och ha en fin bil och... Jag har ju drivits på med det här, men jag är ju liksom en fälgbög om man säger med att jag vill designa om bilen med andra fälgar, sänka en lite och ta det, kanske en bil som ser för jäklig ut och man kan designa om man med sänkning och fälgar och få ett, ja det har vi sett positiv inriktning, men sen varför folk lägger så mycket pengar i bilarna, det kanske har med ekonomin vi har ute i världen idag är väl att en bil kan du köpa nu, en gammal bil, och inse att det här är min bra affär eller dålig. Då har man gjort den själv i alla fall. Jag tror att det är liksom att det går ju så mycket mer med en bil mot någonting annat man kan hålla på och greja med. Man kan ju ha bilen till allt. Man använder ju bilen vart man än ska. Och man vill ju såklart visa upp det man har skapat så att säga.